Hejsan allihopa! Hoppas att alla mår bra. Idag ska vi skriva ett mejl. Och vi ska berätta om det är bättre att hyra en lägenhet eller att köpa hus. Vad är bättre? Vad finns det för nackdelar och vad finns det för fördelar? Varför ska man köpa hus istället för att hyra en lägenhet? Eller varför ska man hyra en lägenhet istället för att köpa hus? Den här frågan är vanlig och kommer ofta på nationella provet för både kurs C och kurs D. Ibland får ni frågan på talatestet och då får ni läsa den och svara och berätta varför. Och ibland får ni den på skrivatestet. Så nu ska vi titta på skrivdelen. Lite snabbt på engelska. Now we're gonna look at a letter that I've already written about what's better, to rent an apartment or to buy a house. Lite snabbt på arabiska. الآن راح نشوف رسالة اللي أنا كاتبتها عن شنو الأحسن. واحد عند الشقة يعني يدفع إيجار إلى شقة أو يشتري بيت. أوكي. Så följ med mig och nu ska vi titta på brevet. Jag ska minimera här. Så den här texten eller det här svaret, jag har skrivit ett exempel svar. Det passar bra för både kurs C och kurs D. Och här har vi rubriken. Rubriken betyder vad texten under handlar om. Vad den berättar om. Hyra lägenhet eller köpa hus. Okej. Och det här är frågan. Så vi måste läsa frågan och förstå den och sen skriva ett svar. Din kompis har skrivit ett mejl till dig och vill ha några tips och råd. Tips och råd betyder att din kompis vill ha hjälp från dig och då måste du berätta och hjälpa kompisen och berätta varför det är bäst att till exempel hyra en lägenhet eller till exempel köpa ett hus. Vad är bäst och varför? Så vi måste ge några, inte bara ett tips, men några tips och råd. På engelska, some advice. We have to give some advice to a friend. På arabiska نعطي نصيحة إلى صديقنا أو صديقتنا. Skriv tillbaka till henne och berätta om dina åsikter och vad du tycker hon ska göra. Okej, okay. Så här har vi mejlet och vi måste skriva tillbaka ett mejl till henne och berätta om våra åsikter. Åsikter betyder vad vi tycker är bäst och varför. Och vi måste berätta om nackdelarna och fördelarna. Åsikter. På engelska opinions, på arabiska ra'i, ra'ina, shinoa. Och vad du tycker hon ska göra, okej. Okay. Så här måste vi berätta vad hon ska göra, vad som är bäst för henne. Motivera ditt svar.
Motivera ditt svar betyder förklara och berätta varför du tycker att det är bättre till exempel att köpa hus än att hyra en lägenhet. Så vi måste berätta varför. Vi måste motivera. På engelska, we have to explain why we think, for example, it's better to buy a house than to rent an apartment. På arabiska لازم يعني نتكلم عن لماذا بالنسبة إلنا أحسن مثلا واحد يشتري بيت بدل ما يأجر شقة. Okay, nu ska vi läsa mejlet och svara på mejlet. Hej, hej! Hur är läget? Hur är läget betyder hur mår du? Och vi skriver hur är läget när vi skriver till en kompis. Så det här är inte formellt, okej? Okay? Om vi skriver till en lärare så måste vi skriva hur mår du eller hoppas att allt är bra med dig. Men om vi skriver till en kompis eller till en släkting, till någon du känner mycket bra, så kan du skriva hur är läget. Hur är läget? Jag har saknat dig. Jag skriver till dig för att jag vill ha lite rådgivning. Okej, okay. Så den här personen skriver för att hon vill ha rådgivning. Rådgivning betyder hon vill ha tips och råd. Så rådgivning är samma som tips och råd. Hon vill ha hjälp. Hjälp med vad hon ska göra. Hon vill ha hjälp från mig eller dig. Okej, okay. Vad vill hon ha hjälp med? Nu ska vi titta. Jag har fått ett jobb i Malmö och ska flytta dit om en månad. Men jag vet inte om jag ska hyra en lägenhet eller köpa ett hus där. Vad tycker du att vad tycker du att jag ska göra? Vad tycker du att jag ska göra? Så. Så den här personen har fått ett nytt jobb och hon ska flytta om en månad till Malmö. Men hon vet inte om hon ska hyra lägenhet eller köpa hus. Och hon vill ha din hjälp och du ska berätta vad du tycker är bäst för henne. Kramar, jag skriver kramar, Maria. Så Maria skriver ett mejl till dig. Och nu ska vi titta på mitt exempel svar. Okej? Okay? Här har vi svaret. Tjena Maria. Titta, jag behöver inte alltid skriva hej. Det här är en person som jag känner mycket. Och då kan jag säga tjena. Tjena är inte formellt. Det är samma som hej, men det är inte formellt. Tjena Maria. Det är bra med mig. Och titta här skriver vi det är bra med mig för att hon frågar hur jag mår. Så jag måste svara tillbaka. Jag behöver inte alltid skriva jag mår bra, jag mår bra. Jag kan skriva det på ett annat sätt och säga det är bra med mig. Igår tänkte jag på dig. Och här har vi omvänd ordföljd. Så vi börjar med tid och sen verb på plats två.
Och sen subjekt som alltid är tillsammans med verb. Och sen objekt. Grattis till ditt nya jobb. Mm. Du frågade mig om tips och råd om att hyra lägenhet eller att köpa hus. Men jag är lite osäker om vad som är bäst. Så jag ska berätta om några fördelar och nackdelar med både lägenhet och hus. Mm. Så det här är min inledning. Okej. Så jag berättar om att jag vet inte vad som är bra för dig, men jag ska berätta vad jag tycker är bra med lägenhet och vad som är dåligt med lägenhet och vad som är bra med hus och vad som är dåligt med hus, och sen får du bestämma. Okej. Här skriver jag, men jag är lite osäker. Osäker betyder jag vet inte 100%. På engelska unsure. På arabiska memet ekede. Jag är osäker, jag vet inte om vad som är bäst. Så jag ska berätta om några fördelar, några saker som är bra och några nackdelar, några saker som inte är bra med både hus, med lägenhet och hus. Okej. Okay. Så det var min inledning. Då förstår Maria att okej, nu ska jag få läsa lite fördelar och nackdelar om både lägenhet och hus. Mm. Och sen ska vi alltid tänka på att ha styckeindelning. Så vi delar in meningarna och har mellanrum så att det blir lättare att läsa. Så här har vi nästa stycke. Det är lättare att hyra en lägenhet eftersom du kommer att ha mindre ansvar för saker. Okej. Okay. Så i den här meningen säger jag att det är lättare. Det betyder att det är mer lätt. Det är inte så svårt. På engelska it's easier. På arabiska eshel. Det är lättare att hyra lägenhet. Och här har jag en bisatsinledare eftersom. Och här har vi min bisats. Så jag måste också berätta varför. Jag kan inte bara säga att det är lättare att hyra en lägenhet, punkt. Jag måste berätta varför. Jag måste motivera mitt svar. Eftersom du kommer att ha mindre ansvar för saker. Ansvar betyder att det är mindre saker som du måste ta hand om. Mindre saker att göra. Du behöver inte tänka på så mycket när du hyr en lägenhet. Mm. Mindre ansvar. På engelska less responsibility. På arabiska yani aqall ashya tfakrin biha min inda shaqqa. Min ta'jirin shaqqa. Mm. Nu ska vi titta på nästa stycke. Så där fortsätter jag att berätta mer fördelar. Jag kan inte bara säga en fördel. Jag måste berätta lite mer fördelar med lägenhet. Okej. Det finns många lägenheter i stan. I stan betyder i centrum. Nära affärerna. Som är nära ditt nya jobb. Så
Det blir enklare och snabbare att åka till jobbet. Det här är nästa fördel. Och här har jag också en konjunktion. Så jag har en huvudsats. Och sen en konjunktion. Så. Och sen nästa huvudsats. Som börjar med subjekt. Verb. Det är enklare. Betyder lättare. Det är inte så svårt. Och snabbare. Att åka till jobbet. På engelska. There are many apartments downtown that are close to your new job, so it's easier and faster to go there to get your job. På arabiska, aku kthir shuqaq fil center u qariba min el shughl el jadid maltech fa ashal u asra wahed yosal el shughl. Okay. Nästa stycke. Och här fortsätter jag med fördelarna. Titta, jag har en fördel och sen har jag nästa fördel och här har jag tredje fördelen. En stor fördel är att du inte kommer att ha så många utgifter om du hyr en lägenhet. Men om du köper ett hus måste du tänka på att betala el, elektricitet, vatten och värme etc. etc. betyder det finns andra saker som du måste betala också. Inte bara el och vatten och värme. Du måste kanske betala för att en bil ska komma och hämta dina sopor till exempel. En stor fördel är att du inte kommer att ha så många utgifter. Utgifter betyder att du behöver inte betala så mycket. Du betalar mer när du köper ett hus. Okej. Nästa mening. Om du bor i en lägenhet i Malmö kan du eventuellt lära känna dina grannar. Kan du eventuellt lära... Vänta här. Vi ska fixa den här meningen. Om du bor i en lägenhet i Malmö kan du lära känna... Ja, du kan lära... Kan du lära känna dina grannar? Och här är det nästa fördel. Det är fjärde fördelen. Så du kanske lär känna dina grannar. Det betyder att du träffar dem kanske i trapphuset och hälsar på dem. Och ordet eventuellt betyder kanske. Du kanske kan lära känna dina grannar. Lära känna betyder att du säger hej, hur mår du och pratar lite. Vi fortsätter och nu ska jag börja med, ja, och nu säger jag några nackdelar med hus. Så nu skrev jag fyra fördelar, men nu vill jag också säga nackdelar med hus. En nackdel med att köpa hus är att du måste först konsultera med en mäklare. Det tar tid. Okej. Så någonting som inte är bra med att köpa hus är att du måste först prata med och få hjälp från en mäklare. Så konsultera betyder du får hjälp och mer information
från en mäklare. En mäklare är en person som säljer hus. En säljare, en person som säljer hus. Och det tar tid. Du måste boka en tid och du kanske måste betala också. Jag vet inte. Mm. Och här har vi nästa nackdel med hus. Det kostar mycket pengar om du vill köpa ett hus. Så du måste vara säker på att du har råd. Mm. Så det kostar mycket när man köper hus. Så du måste vara säker. Du måste veta 100% att du har råd. Och det här ordet råd, det betyder inte samma som tips och råd. Så ordet råd betyder två saker. Vi har först tips och råd betyder att någon hjälper dig med att berätta vad som är bäst för dig. Men råd i den här meningen, du måste vara säker på att du har råd. Du har råd betyder du har pengar. Du kan betala för huset. Du har råd, du har pengar. Men om jag säger du har inte råd, betyder du har inte pengar och du kan inte betala för huset. Så på engelska råd här betyder afford. You have to make sure that you can afford to pay for the house. På arabiska är ni واحد لازم متأكد انه يقدر يدفع عنده مبلغ فلوس كفاية إلى البيت حتى حد يقدر يشتري بيت. Okej. Så vi ser, jag delar in dem i stycken. Och nu vill jag berätta vad som är bra med att köpa hus. Så nu ska jag börja med fördelarna med att köpa hus. Och jag behöver inte alltid börja meningen en fördel, en nackdel, en fördel, en nackdel. Jag kan skriva på olika sätt. Så till exempel här skriver jag det positiva, det som är bra, det positiva med att köpa hus är att du blir husägare. Ägare betyder att det är ditt hus. På engelska house owner. På arabiska är ni inte timlek elbet. Maltek elbet och maltek elbet. Du blir husägare och det är bra. Och kan kanske sälja huset för mer pengar i framtiden. Så du kan tjäna pengar, kanske. Men du behöver ta hand om det. Du behöver ta hand om det huset. Så du behöver till exempel städa och göra det fint. Ta hand om det. Så att det är i bra skick. Bra skick betyder så att huset ser bra ut. Det är inte sönder, det är inte smutsigt, det är inte fel på taket och på golvet. Det är inga skador, inga fuktskador. Den är bra och hälsosam att bo i. Den är i bra skick. Och ordet bra skick kan du använda också till människor. Till exempel du kan säga, du är i bra skick. Betyder att du tränar och du äter nyttig mat. Du äter hälsosam mat så du har en bra, vältränad kropp. Och du är hälsosam. Du är i bra skick. På engelska en good condition. ظروف منيحة يعني مع البيت. På arabiska. På engelska, the positive thing with buying a house is that you become a house owner. And you can maybe sell the house for more money in the future. But you have to take care of the house.
so that it's in good condition. Parabiska, الشيل منيح مع واحد يشتري بيت انه تكونين انت اللي مسؤولة البيت وتملكين البيت ويمكن تقدرين تبيعين البيت وتحصلين اكثر فلوس بالمستقبل, بس لازم تديرين بالك على وتعانين البيت حتى يكون ظروف البيت منيحة ويعني مو اشياء مكسورة. Okej. Nästa stycke. Här fortsätter jag att berätta mer fördelar om huset. Oj. Så. Det som är bra med hus, titta, så här skriver jag, det som är bra med hus är att du kan odla dina egna grönsaker i trädgården. Mm. Så har man en trädgård så kan man plantera lite sallad och morötter och grönsaker. Nästa mening. En annan fördel med att bo i ett hus är att du kan vara högljudd. Du kan prata högt. Du kan göra mycket ljud, du kan spela hög musik, du behöver inte tänka på att vara tyst för att det är grannar som lyssnar. Så, du kan vara högljudd. Och det här är ett adjektiv. Och behöver inte tänka på att du stör dina grannar. När du stör... Stör är ett verb i presens, och det betyder att du gör någonting, till exempel gör mycket ljud dum, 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 och tappar saker i golvet, så du stör dina grannar. De hör alla ljud och de tycker inte om det, de tycker inte det är bra. De blir störda, de ogillar ljuden. Okay. Snabbt på engelska. Another benefit with living in a house is that you can have loud volume and you don't have to think about disturbing your neighbors. På arabiska, الشيء الثاني اللي منيح مع واحد عايش في بيت انه واحد يقدر يسوي كثير صوت عالي بدون ما يفكر انه ده يزعج الجيران. Okay. Så nu har jag skrivit några fördelar och nackdelar, både om lägenheter och om hus. Och nu har jag min avslutning här, min sista mening. Du kan kanske försöka hyra ett hus. Okej, okay. Så det här är en ny idé. Att hyra ett hus, inte köpa ett hus och inte hyra en lägenhet, men hyra ett hus. Eftersom det är första gången du flyttar till en annan stad. Om du inte vill bo kvar i Malmö, eller om du inte gillar ditt nya jobb, så kan du bara säga upp huset som du har hyrt. Så det här var en bra lösning. Ett bra svar till problemet. Ett bra tips. Om du, du kan kanske försöka hyra ett hus. Men vi måste också berätta varför. Ja, eftersom. Vi måste alltid berätta varför. Eftersom det är första gången du flyttar till en annan stad. Till en ny stad. Och sen, om det blir problem med huset, så kan du bara säga upp huset. Säga upp betyder att du ringer hyresvärden och säger hyresvärden är personen som äger huset och säger hej, jag vill flytta ut från huset,
om 3 månader. Så du säger upp. Du säger att du vill flytta ut. Lite snabbt på engelska. You can maybe try to rent a house because it's the first time you move to another city. And if you don't want to live in Malmö and you don't like your new job, then you can just call the landlord and tell them that you want to move out from the house. Lite snabbt på arabiska. واحد يقدرين يمكن تأجرين البيت لأن هاي أول مرة اللي تنقلين إلى مدينة جديدة وإذا ما تردين تستمرين عايشة في مالمة أو إذا ما يعجبك الشغل مالتك الجديد فتقدرين تنقلين من البيت تخابرين يعني تخابرين المسؤول مال البيت وتقولي له أنه تردين تنقلين من البيت اللي أنت مأجرته. أوكي. Och sen har vi sista lilla avslutningen. Hoppas att mina tips och råd hjälper dig. Du kan ringa mig om du vill ha hjälp med någonting annat. Och sen har vi lycka till och uppdatera mig om vad du tar för beslut. Ja. Jag har inte glasögon. Okej, så lycka till betyder hoppas att allting går bra för dig och uppdatera mig. Uppdatera mig betyder att du måste säga till mig vad du vill göra sen. Uppdatera mig, ge mig ny information om vad du kommer att bestämma. Uppdatera mig om vad du tar för beslut, om vad du gör, vilket beslut du tar, vad du bestämmer. Ska du hyra lägenhet eller ska du köpa hus eller ska du hyra ett hus? På engelska, good luck and update me about your decision. Och sen skriver vi från din bästa vän. Det här snedstrecket betyder från din bästa vän. Jag kan också skriva mitt namn, Fidra, här. Okej, okay. Så det här var min text. Så jag hoppas att ni fortsätter att titta på mig och hjälpa mig med min nya, eller hjälpa mig med min YouTube-kanal. Ni får ha en bra dag. Glöm inte att titta på mina videor på YouTube på SFI Fidra Kahraman. Och då måste ni klicka på videor. Ni klickar på videor för att se alla videor. Okej, okay? Jag har 108 videor. Så ja. Tack så mycket och vi ses i nästa video. Hej då!